nästa talare och dagens sista talare är ingen mindre än Svenskarnas partis partiledare Stefan Jakobsson. Jag hälsar honom välkommen upp. En varm applåd till Stefan! Såja, hörs jag? Jag skulle vilja börja med att tacka alla som har varit här idag och gjort den här första maj till ett minne som jag kommer bära med mig väldigt länge. Ett tack till alla funktionärer, till alla deltagare, till alla sympatisörer. Vi ska blicka tillbaka lite i tiden. Närmare bestämt i maj 1973. Sverige hade då en statsskuld på 42,9 miljarder kronor. Det kan tyckas inte en helt oansenlig summa pengar. Men om vi jämför idag, 40 år senare. Ja, när jag berättar hur mycket vi har i statsskuld så kommer ni knappt tro era ögon, öron. 1200 miljarder svenska kronor har det svenska folket i en gemensam skuld. Det är alltså en ökning på drygt 2600% på 40 år. Och inte nog med det. Innan detta året är slut så räknar man med att vi kommer att ha en skuld på närmare 1300 miljarder kronor. Det betyder alltså att bara i år så kommer vår skuld ha ökat dubbelt så mycket än vad vi ens hade för 40 år sedan. Och för att göra det hela ännu mer enklare betyder det alltså att vår statsskuld ökar med ungefär 250 000 kronor varje minut, varje timme, varje dag detta året. Samtidigt försöker man från etablissemangets sida påstå att vi har ett välstånd i Sverige. Att vi har ett ansvar, nej, inte bara ett ansvar, vi har en skyldighet att ta emot alla dessa invandrare som söker sig till Sverige varje år. Men man kan dock fråga sig hur ett land med 1200 miljarder kronor i skulder har ett välstånd att prata om. Hur man än tittar, från vilket håll, hur man än vänder på den här pengasäcken, så kan det ju omöjligt vara annat än tom. Det finns inte något annat på kartan. Bara det faktum att vi har en sån enorm skuldsättning bör vara skäl nog till att de styrande skulle varit avskedade för länge sedan. Och att det idag inte finns en verklig opposition vid sidan av Svenskarnas parti som driver denna frågan, ja, den visar bara med all tydlighet att samtliga riksdagspartier, ja, de sitter i samma båt. De är alla medansvariga för den negativa utveckling som har skett i Sverige de senaste 40 åren. För vart är de som ifrågasätter hur vår ekonomi kan se ut som den gör? Vilka är det som undrar hur kan vi ha såna här skulder? Vilka är det som säger stopp? Vad är det vi håller på med? Kanske måste vi tänka om. Det finns inte. På sin höjd så pekar Socialdemokraterna mot Moderaterna och vice versa. Man försöker skylla ifrån sig och spela oskyldig samtidigt som man bräker ur sig några ord om jämlikhet, solidaritet och framtidstro i ett försök att gömma undan hur det faktiskt är ställt med Sverige idag.
Sedan februari i år har Svenskarnas parti drivit en kampanj som heter Pengarna till folket. Vi har valt att lyfta problematiken med det ekonomiska systemet som helhet, men också den kortsiktighet och ansvarslöshet som präglar de politiska besluten idag. Och när vi nu summerar denna kampanj efter 3 månader så kan vi konstatera att vi nått ut med material till 100 000-tals svenskar i vårt land. Och vad som också står klart när vi har pratat med gemene man på stan och i deras hem, så finns det ett allt större stöd för den politik som vi presenterat. Allt fler börjar ta åt sig och ser att vi lyfter fram de relevanta frågorna, det som är en avgörande betydelse för vår gemensamma framtid. Vi blir ofta anklagade för att vara en enfrågerörelse. Att allt vi bryr oss om är den här invandringspolitiken. Och det är kanske inte så konstigt egentligen. Vi nationalister lyfter upp den frågan väldigt, väldigt mycket på grund av dess konsekvenser. Man kan inte prata om en invandring längre. Man ska benämna saker vid dess rätta namn. Och det är en kolonisering som pågår. Och den är förödande. Detta är ingen skräckpropaganda. Ser man till den demografiska utvecklingen i Sverige så är det ett faktum att svenskarnas framtid står på spel. Många saker är förändliga. En ekonomi kan gå från bra till dålig. Villkoren för arbetstagare kan förändras. Lagar kan skrivas om. Men vi har bara ett svenskt folk. Vi kan inte försvinna för att sedan återuppstå i tomma intet. Därför måste vår högsta prioritet i detta skede vara att stoppa den fortsatta invandringen. Mångkulturen måste avvecklas till varje pris! Men för att kunna nå till den punkten där vi har möjlighet att genomföra de nödvändiga förändringarna, så måste vi få ut en helhetsbild till vårt folk. För nationalismen slutar inte vid invandringsfrågan, utan alla svenskar skulle tjäna på en nationalistisk politik. Vi har ett helhetsperspektiv och en bredare idé om hur vårt samhälle kan fungera betydligt bättre än idag. Dagen till ära tänker jag därför inte tala mer om den här katastrofala kolonisering som pågår i Sverige. Utan jag vill påvisa att vi har åsikter och lösningar inom en rad områden. Jag vill visa att vi är den rörelse som har potential och möjligheterna att på sikt förändra och förbättra situationen för Sverige som helhet. Nationalismen är svaret på vår tids stora problem. Den är framåtskridande samtidigt som den är ansvarsfull. Den ser till helheten, inte bara till enskilda intressegrupper. Vår politik, den värnar hela vårt folk. Inte bara de fattiga eller de rika. Inte bara männen och inte bara kvinnorna. Vår politik gynnar såväl busschauffören som tjänstemannen. Nationalismen är politik för folket. Kan ni tänka er nu att bara på denna korta tid som jag har pratat, så har vi tillsammans blivit skyldiga ytterligare 1 miljon kronor. Det är helt fantastiskt. Och man säger ju som sagt att Sverige, vi har ju fortfarande ett välstånd. Men med facit i hand så kan jag utan tvekan påstå att det är en lögn. Det är inte rimligt att kalla ett land med över 1200 miljarder kronor i skuld för vare sig rikt eller välbärgat. Och man frågar sig, finns det längre några välbärgade nationer i Europa kvar? Nej, tyvärr. Det finns det inte. Det finns inte ett land i Europa som inte har en likartad eller betydligt värre situation än vad vi har. Och det som är ännu mer besynnerligt i det hela, det är att över 60% av vår statsskuld är utlands statsskulder. Och då kan man fråga sig,
Om nu alla europeiska länder sitter i samma situation med stora skuldberg, vem är det då vi är skyldiga alla dessa pengar? Var har vi fått alla dessa pengarna ifrån? Hur kommer det sig att privatpersoner, institutioner och företag ens har haft möjligheten att tjäna sådana pengar att man kan låna ut över 1200 miljarder bara till Sverige? Men det är klart. Ser man bara till våra fyra storbankerna i Sverige, SCB, Swedbank, Handelsbanken och Nordea, gjorde i vinst 2011, så börjar bilden att klarna. Bara under det året gjorde den gemensam vinst på närmare 80 miljarder svenska kronor. Och för att sätta det lite i relation så är det ungefär dubbelt så mycket än vad hela vårt rättsväsende kostade det året. Då ska det också påpekas att i Sverige finns det över 100 registrerade banker. Detta var alltså bara de fyra storbankerna. Men vad är egentligen våra storbanker i Sverige mot de internationella jättarna? Ta Goldman Sachs som ett tydligt exempel, som är en av världens största banker. De gjorde 2012 en nettovinst på 7292 miljarder dollar. Året innan hade man redovisade tillgångar på över 923 000 miljarder dollar. Hur lyckas man tjäna de pengarna? Det är vad jag undrar, för jag skulle gärna vilja göra det. Jo, systemet heter Fractional Reserve Banking. Och väldigt kortfattat innebär det att banker tillåts att skapa krediter och låna ut pengar som de inte har täckning för. Genom att sedan ta ränta på alla dessa pengarna så får de ju tillbaka riktiga pengar från oss skattebetalare, från våra företag och från våra stater. Det hela är lika genialt som det är bedrövligt och bedrägligt. Och med denna bilden, med denna vetskap, så börjar bilden klarna om hur nation efter nation har dessa skuldberg. Problemet med det hela är att detta världsomspännande bedrägeri, det tillåts att fortsätta. Det finns inga som säger ifrån. Å andra sidan, det är ingen hemlighet att våra förtroendevalda sitter i knät på den internationella storfinansen. Och då pratar jag inte bara om Fredrik Reinfeldt och Moderaterna, som man kan anta går i finansens händer. I det här fallet är Socialdemokraterna inte ett dugg bättre. Ta deras nya partiordförande, Stefan Löfven. Han ska här inom närmsta tiden besöka den internationellt mäktiga lobbygruppen Bilderberggruppen. Där viktiga uppgörelser och beslut fattas helt utan allmänhetens insyn. Och Socialdemokraterna påstår sig representera arbetarna. Hycklare, det är vad de är. Det finns dock en lösning på de här problemen såklart. Sverige och de andra nationerna, de måste lämna det internationella monetära systemet och nationalisera sina valutor. Varför ska privata bolag ha rätt att skapa krediter och pengar för att göra vinning på bekostnad av folken? Det är helt vansinnigt att låta giriga globala företag ha den möjligheten. Att skapa pengar och krediter, det måste uteslutande ligga hos staten och ha ensam rätt på. Endast då kan vi göra den ändamålsenlig och med målsättningen att gynna vår ekonomi, förbättra situationen för vårt folk. Svenskarnas parti strävar därför att Sverige ska nationalisera banksystemet så att vi kan skapa en långsiktig och trygghet för vårt folk. Men för att återknyta igen, så tror jag att vi är ungefär en miljon fattigare nu också. Så att grattis alla svenskar. Men det finns ju en sak som de styrande gör i ett försök att ge sken av att vi faktiskt har ett ekonomiskt välstånd. För vi äger ju inte bara skulder, utan vi har ju också en del gemensamma resurser. Allmännyttiga samhällstjänster, naturresurser och dylikt.
Eller åtminstone så hade vi det. Staten håller nämligen på att sälja ut stora delar av våra gemensamma egendomar för att kortsiktigt försöka påvisa att det går bra för Sverige. Man gör det under förespeglingen att folket tjänar på det, att konkurrens alltid är bra och leder till bättre service och lägre priser. Men det kan inte vara längre än från sanningen. Ta apoteket som det mest närliggande och tydliga exemplet, där man inte bara avreglerat marknaden utan också sålt ut stora delar av det tidigare statligt ägda apoteken. Visst kortsiktigt så gav det lite pengar i kassan. Men vad konsekvenserna av det hela är, det har vi nu kunnat börja se. Tvärt emot vad regeringen har lovat så har priserna för läkemedel gått upp istället för gått ner. Och för apotekerna är på landsbygden så är de nedläggningshotade. För att nu drivs inte bolagen av ett samhällsintresse längre. Nu drivs de av vinstintresse. Det har till och med gått så långt att staten funderar på att gå in och täcka upp förlusterna för dessa företag. Och då kan man fråga sig, vad sjutton skulle vi sälja det från första början? Det enda vi har gjort, det är att privatisera vinsterna och förstatliga skulderna. Det är helt vansinnigt. Det måste bli ett slut på denna kortsiktiga politik. Vi måste sluta sälja ut av våra gemensamma egendomar. Det är likadant med våra naturresurser. Hur kommer det sig att utländska bolag tillåts prospektera på våra mineraler och driva gruvor samtidigt som staten enbart kräver mindre än 0,5 promille av vinsten? Det är ju skrattretande. Det är ju inte på något sätt rimligt att våra naturresurser ska ges bort till utländska intressen. Och en liten parentes till det hela. Vi har ju fått en väldigt fin samling av vänstermänniskor som står här på andra sidan staketet. Och man kan fråga sig vad de ställer sig i allt detta. Hur kommer det sig att samma människor kunde protestera mot att Irak inte skulle få sin olja nationaliserad? Varför var det så viktigt att låta irakierna äga sin olja medan man inte bryr sig det minsta om att utländska storföretag har rätt att ta våra naturresurser? Men protesterna från vänstern, ja, de uteblir ju. Istället kommer de hit som idag och demonstrerar mot oss. Det betyder alltså att man har ställt sig på den internationella storfinansens sida. På roffarföretag som Goldman Sachs sida. Fy skäms på er, säger jag! Skäms! Skäms! Men för att återgå så är det såklart inte rimligt att våra naturresurser ges bort till utländska företag. Det är inget annat än ett stort bedrägeri och bör beklassas som stöld. Det säger sig självt, våra resurser är ändliga och måste därför varsamt exploateras så att det kan gynna vårt folk under lång tid och att vinsten stannar kvar hos det svenska folket. Lösningen till dessa väldigt enkla problem är att låta allmännyttiga samhällstjänster förbli just vad de är. Det finns gott om områden där man kan bedriva konkurrerande verksamhet, men vi ska inte låta vårt folk bli lidande av det. Förbjud utländska aktörer att roffa åt sig av våra resurser. Gynna istället svenska företagare som i sin tur kan gynna vårt folk. För idag, då finns det inga som stödjer och gynnar svenska företagare. Den så kallade frihandeln har förstört det. Den entreprenörsanda som finns hos vårt folk. Småföretagen har det allt svårare att hävda sig i denna internationaliserade värld. Jag har själv arbetat länge inom byggbranschen och de senaste åren har man sett hur den utländska arbetskraften har mångdubblats. På bygge efter bygge ser man allt fler underentreprenörer som står och arbetar efter inhemska löner. Och hur ska vi kunna konkurrera med det? Och ännu viktigare fråga att ställa sig, varför ska vi konkurrera med det? Sverige är svenskarnas land och i första hand är det vi som ska arbeta här. Idag har vi dessutom en ungdomsarbetslöshet på närmare 25%.
då går helt enkelt inte ekvationen ihop. Varför är vi då behov av utländsk arbetskraft? Men byggbranschen, den är långt ifrån ensam att vara drabbad. Ta våra bönder som ett annat tydligt exempel. Det går knappt att bedriva jordbruk idag. Istället för att gynna våra egna så importerar vi råvaror från andra sidan världen. Samma råvaror som vi själva har möjlighet att producera. Vi har gått från ett land som mer eller mindre har varit självförsörjande inom många områden till att missgynna våra egna till den grava till den stora grad att det idag räknas som en lyxvara att köpa svenskt kött. Och där fisk och andra varor som transporteras från andra sidan jordklotet är billigare än det vi har i grannbyn. Det går helt enkelt inte ihop. Jag kan inte förstå det. Men det räcker inte att lyfta problemen som hopar sig framför oss. Vi måste ju också såklart lyfta fram lösningarna. Och i svenskarnas partis Sverige, där ska det inte bara vara önskvärt att välja svenska produkter. Det ska istället underlättas och vara rådande. Det ligger i vårt lands självbevarelsedrift att på de områden där vi kan vara självförsörjande. Finns det svenska mjölkbönder så ska vi såklart inte importera någon mjölk. Det säger sig självt. Innan jag går vidare så skulle jag vilja gratulera er återigen för att vår statsskuld har nu ökat med ytterligare någon miljon kronor. Och innan jag avrundar så skulle jag vilja ta upp ännu en väldigt viktig fråga som svenskarnas parti driver och ämnar att driva ännu mer framöver. Jag har ju pratat om att vi måste nationalisera vårt banksystem, att vi måste få ett stopp på privatiseringshysterin och att vi i största möjliga mån måste sträva efter att vara självförsörjande. Men det finns ytterligare en väldigt viktig sak till att ta upp, och det är frågan om vår suveränitet. 1994 hölls ett väldigt ödesdiger folkomröstning som ledde till att vi anslöt oss till den europeiska unionen. Och man då kallade den europeiska unionen för ett så kallat mellanstatligt samarbete. Det var så det lät i dagspressen och hos de ivriga ja-sägarna. Men ser man nu, nästan 20 år senare, vart tog det här mellanstatliga samarbetet vägen? Istället ser vi ett EU som i rasande fart har utvecklats till en ny superstat där våra nationer får underkasta sig viljan från byråkraterna i Bryssel. Från det att vi anslöt oss till EU har flera nya fördrag godkänts. Dessa har i praktiken inneburit att vi steg för steg har gett upp allt större del av vår suveränitet och självständighet. För bara några decennier sedan, då hade detta kallats för förräderi. Idag så kallar man det för samarbete, främjande av demokrati och andra floskler. Svenskarnas parti, vi förordar att Sverige genast lämnar alla så kallat överstatliga samarbeten. Vår vision är ett starkt Europa av fria nationer. Fria att handla efter vad som är bäst för sitt folk. Fria att själva stifta lagarna i sitt egna land. Fria att återskapa homogena nationer. I svenskarnas parti Sverige vägrar vi att underkasta oss byråkraterna och det globala kapitalet. I svenskarnas parti Sverige utgår all politik från det svenska folket. Vi kan alltså sammanfatta att svenskarnas parti är det enda partiet i Sverige idag som helt igenom företräder en svenskvänlig politik. Och för att väldigt kort summera de viktiga punkterna som vi har behandlat här idag, så måste vi som absolut första prioritet stoppa den främmande invandringen. Vi har inte råd att försörja omvärlden, men framför allt, vi vill inte ha ett mångkulturellt Sverige! Vi måste nationalisera vårt banksystem och ta bort de privata bankernas möjligheter att skapa pengar ur intet. Vi vill inte finansiera
utländska profitörer genom att ge bort våra vinster och stå för kostnaden samtidigt som vår natur utarmas. Svenska jobb ska gå till svenska arbetare och Sverige måste lämna den europeiska unionen. Och detta, kära lyssnare, kära vänner, kära medarbetare, detta är politik för Sverige och detta är vad vi kommer kämpa för. Stort tack!